stund varje dag när ingen vuxen var med, när inga stora kom och störde, när bara de var tillsammans. Värsta bästa vänner är alla som vi känner. Vad det är vackert med hatt, särskilt violetta. På hattar blir jag aldrig mätt, en röd, en grön, en violett. Och brettet ska vara riktigt brett, och bäst är om den sitter snett. Och spegel är jag inte vacker, säg en alldeles otroligt tjusig tjej. Nej, Said! Knuffas inte! Nej, jag ska bara hämta bollen. Men du knuffade mig. Då måste du säga förlåt. Okej då, förlåt. Just det, så är det. Att om man får en present, då ska man säga tack. Och om någon knuffar mig, då ska den säga förlåt. Visst? Ja. Såg ni? Spegeln nickade. Det är en sanningsspegel. Den säger bara sanning. Ska du vara med och bolla? Nej, jag målar. Nej, men det är mycket roligare när man är två. Då kan man bolla till varandra och sådär. Fråga Sofia. Hon kanske vill. Sofia? Hon håller ju bara på med sina hattar, ser du väl? Provar och provar och provar. Ja, Sofia tycker visst väldigt mycket om hattar. Ja, hon är som tokig hattar. Fnattig hattar. En fnattig hatt. Och en del mössor är också fina. Såna som glittrar. Det är inte klokt vad jag är fin. Som en prinsessa. Kära spegel i handen här. Säg vem som vackrast i hatten är. Viktor! Viktor! Wow! Har du fått en ny mössa? Snygg! Ja. Åh! Vad, den är blå! Himla blå! Himla häftig! Ja, fast det heter inte mössa. Det heter basker, förstår du? Så blå! Jag måste måla av den. Jag vet precis hur jag ska göra. Jag ska ta himlablå, himlafärgen och kanske några stjärnor. Du, ska du vara med på basket? Nej, jag ska inte göra så mycket idag, förstår du, för att jag ska vara försiktig. Min mamma har sagt att jag ska vara försiktig nu när min basket är så dyr och så. Okej. Titta! Den glittrar! Jag vill också ha en sån. Jag vill ha den! Jag vill. Va? Jaha. Hej, Sofia. Hej.
Har du sett vad jag har fått? En ny basker. Ja, det heter nämligen så. Basker. Vet jag väl? Jaha, men tycker du inte att den är fin då, va? Jo då. Det är den väl. Men du, kan inte jag få prova den? Nej, det är nog ingen bra idé. Jag ska ha den själv. Den är så dyr och så, vet du. Men jag vet en bra idé. Vi kan byta en liten stund. Du får prova den här hatten. Och så får jag din... Nej. Men vi sa att... du hade hattaffär, sa vi. Och då ville jag köpa basken. Och då fick jag det. Det var väl en bra idé? Nej, dålig. Jag vill inte leka hattaffär. Ja, men det är ju bara på låtsas. Snälla, får jag prova? Bara lite. Lite. Nej. Snälla. Nej, lägg av. Det är ju min. Förresten så vill jag inte prova den. Va? Och faktiskt så får man inte ha mössa på sig när man är inne. Och inte basker heller, för det är förbjudet. Är det? Just det. Och förresten så är den ful. Va? Vadå ful? Jätteful. Fulaste basker jag någonsin sett. Den ser ju ut som en... pannkaka. Kaka. Ja, men de andra, de sa ju att de tyckte att... De vet väl ingenting om hattar och sånt heller. Men det vet jag, och din basker är ful. Och du med, du är jätteful med den där pannkakan på huvudet. Du är dum. Nej. Vad konstigt den sitter. Usch, obekvämt. Den passar ju inte. Och den glittrar ju inte ens. Spegel, spegel. Varför glittrar den inte längre? Va? Vad är det här? Är det spöke eller? Eller är det Viktor? Vad gör du under filten? Är det kul att gömma? Nej. Gråter du? Nej. Jag vill inte alls gå bort. Du är dum. Alla är dumma och Sofia är död dummast. Tavlan är klar nu. Vill du se? Men... Var är han? Var är Viktor? Jag vet inte. Men jag vet. Han ligger nere i grotten och gråter. Va? Hörrni, du hörs ända hit. Åh nej, stackars Viktor. Varför gråter han? Jo, för att det sa han aldrig. Men han sa att vi är dumma allihop. Och Sofia är döddummast. Så sa han. Konstigt, va? Vi är ju jättesnälla. I alla fall jag. I alla fall idag. Sofia... Har du tagit Viktors basker? Nej, det har jag inte. Är det sant?
på sanning? Ja, inte tagit egentligen. För i så fall måste du ge tillbaka den och säga förlåt. Men det var faktiskt Viktor som... Ja. Här är basken, Viktor. Du glömde den här uppe. Och, jo, förresten. Förlåt. Han kanske inte hörde. Du kanske måste säga högre. Förlåt! Nej, jag tänker inte förlåta någonting. Du hör, det är ingen idé att säga någonting. Men vi ska ju äta mellanmål snart. Då kommer du väl upp? Nej, aldrig livet. Jag tänker stanna här resten av livet tills jag svälter igen. Wow. Tänk om man gör det. Stannar under filten resten av livet. Ensam i mörkret. Och svälter igen. Men jag ville ju bara prova basken. Varför blev det så här? Det jag gjorde idag var inte så bra. Nu hör jag någon som gråter. Men sen sa jag förlåt, fort så det var gjort. Ändå är det någon som gråter. Och gråten i dig blir taggar i mig. Dina tårar blir mina. Vad ska jag göra för att du ska höra? Hur ska jag göra? Förlåt. En gång var min mamma dum. Hon slängde bort en tavla som jag hade gjort. Men sen sa hon förlåt 100 gånger och pussade mig. Och varje gång hon sa förlåt 100 pussar. En gång blev min pappa jättearg. Han trodde jag hade lekt med bandspelaren så den hade gått sönder. Fast det var aldrig jag. Det var min stora syster. Då gick pappa och jag ut och spelade fotboll. Och han sa att jag var hans bästa fotbollskompis. Ja, jag går ner till Viktor. Viktor! Tyst, jag vill inte höra på dig. Men det behöver du egentligen inte. För det är inte jag som pratar. Det är min sanningsspegel. Sanningsspegeln? Mm. Den säger bara sanning. Kan inte ljuga. Och den säger att jag ville ha din basker. För den var så fin. Va? Jag ville vara vackrast. Men jag passade inte i din basker. För det är bara du som är fin i den. Jättefin. Förlåt. Men du sa att jag var ful. Nej, sa jag ju bara för att jag var avundsjuk. För jag ville också ha en basker. Som är min. Ja, men fråga din mamma och pappa. Fråga om du också kan få en. Jag vet ju vad man köper dem. Va? Ja, vilken bra idé. Kom. Ja. Rätt i huvudet på mig. Förlåt. Vad gör du? Han
100 pussar. Till förlåt. Nej. Sluta. Sluta. Alla som vi känner. Lägg bara till det. Det värsta bästa vänner.